här laget. Sommaravslutning på Örjans vall för sjunde året i rad. Fantastiskt kul. Och idag så drar ju även VM igång, så då passade vi på att ha Micke Syd här, för han har ju faktiskt gjort VM-låten. Hur kan man låtsas att det regnar? Riktigt bra nu, VM-låten. Ja, du börjar festa för dig med. Ja. Jag är döbelåtet. Hur känns det att ha gjort den? Det känns fantastiskt. Ja. Jag tycker den här refrängen är så jävla bra. Faktiskt. Ja, nej, det känns jättebra. Att få vara en del av det här är en bucket list grej på riktigt. Att få leverera en låt till landslaget efter så här lång tid. Det är snart 40 år. Det gäller tid, det finns ju inte som det är. Så att jag skickar ett sms till allihopa. Hej, jag fick en idé. Vad tycker ni? Ja, säger alla. Kanon. Så till och med Gessle? Ja, direkt. Ja. Det var inte halv med HBK nu. Det var landslaget. Så det var kul. Såklart träffade vi också HBKs huvudtränare. Och efter det så tog han plats på scen. Nick Söderblom från Oskarström. Hela vägen till Hollywood och Robinson så stod han här på Örjans vall. Anledningen till att jag gjorde det var för att jag ville utveckla mig själv som människa överhuvudtaget. Lär mig något nytt. För jag strävar konstant efter fysiska och mentala utmaningar för att bli en bättre människa. Föreläsare lite på hemmaplan. Hur kändes det, Nick? Ja, det är ju fantastiskt att vara hemma här. Och många man känner igen och Örjans vall. Det kan ju inte bli bättre. Du har haft en ganska lång resa från en gång där det började i Oskarström. Det är ju beslut man tar i livet. På kompisar i hela världen. På massa olika plan. Det är fantastiskt. Bland annat Hollywood, du har varit med i Robinson. Vad delar du med dig av här idag och vad fick vi lära oss? Jag försökte få lite perspektiv, alltså att folk ska få perspektiv på att livet går snabbt. Man måste stanna upp ibland och kolla på sig själv. Är jag verkligen lycklig idag? Man måste lära sig att förstå sina omedvetna beteenden som vi har som människor. Som vi har haft över tusentals år genom evolutionen som människa. När han var på varenda löpsedel, alla fester, rika människorna som inte var speciellt lyckliga. Folk berätta gärna för dig hur du ska leva. Han har alltid valt sin egen väg att gå. Vad blir nästa projekt för din del? Ja, nu nästa vecka åker jag till USA. Jag vill ta folk till en dude ranch. Vi ska bo som cowboys och cowgirls och alla ska få en häst. Och vi ska ut och vandra bland grizzlybjörnarna och vi ska lära oss flugfiska. Men sitta vid lägerelden på kvällen allihop och snacka och spela lite munspel. Och, ja, som cowboys helt enkelt. Det blir lite smutsigt och så vidare. Det låter väldigt gott, men kan verkligen alla lyckas så som du har gjort? Alla kan precis vad de vill. Och det är mitt jobb att få dem att tro på sig själva och att de hänger med. Sen vet ju inte alla om exakt vad vi kommer göra. Det är det som är spännande. Utan jag sätter dem i en situation där de faktiskt får bli lite rädda och utmana ödet. Jag kommer ju utmana dem. Det gör de. De får hoppa från höga klippor och sånt. Som inte, det vet de inte om innan de åker faktiskt. Sommaravslutning idag. Vad tyckte du? Det var jättetrevligt och inspirerande att lyssna på Nick framförallt. Micke Syd, han bidrog också ganska mycket med skratt. Du, hur skulle du vilja summera vårterminen? Jag har bytt jobb 3 gånger under den här perioden, så att jag tycker alltid det är lika trevligt att komma och träffa folk och mingla och intressanta föreläsare har det varit. Så vi ses i höst igen? Ja, det är absolut. Jag tycker det är ett väldigt trevligt sätt att träffa lite blandade företag i Halmstad som jag själv kan ha glädje av och sprida runt bland mina kunder. Det är en god start på dagen. Sen kör vi igång igen i höst den 30 augusti. Då kommer in mindre än Bert Karlsson. Vi har Blondinbella på besök och många andra intressanta föreläsare. Hallands största affärsnätverk just nu. En stor mötesplats för näringslivet. Hoppas vi ses i höst. Du är varmt välkommen och bli medlem. MIH.nu. Yes!